berättandet. Det känns som att det är en del som hela skolans värld behöver bli bättre på. Berättande och tro på berättandets kraft och förmåga att tillvarata kreativitet. Jag är här idag för att jag gillar Berättarministeriets idé. Berättarministeriet har ju en fantastisk modell med det treenliga samarbetet med både det ideella och det statliga och näringslivet också. Och det är otroligt viktigt, tror jag, för att hitta en långsiktighet. Och det är då det mycket lärarna lyfter här idag också, just den långsiktighet, att det inte är någon ideell organisation som kommer in med ett projekt och sen försvinner. Jag tycker det är så fint gjort att man har tid för samtal. Sen är det en annan sak som jag tycker är fantastiskt. Det är hur man organiserar det. Göra det tydligt, klart och bara noggrant. Så är det en statushöjande effekt på lärarna. Så här skulle det se ut i skolan också. Den här stöden skulle man ha. Den här tydligheten skulle skolan ha. Vi ska försöka göra en berättelse som vi inte har hört. Det är viktigt det här med att vi ser framgångskriterier för alla elever. Någonting som digitala verktyg kan möjliggöra, bland annat bord 1. Vi pratar om det. Jag tänkte att vi skulle ta in frågor från publiken här. Vilka förändringar har gjorts som vi i skolan bör ha märkt av sedan du tillträdde som utbildningsminister? Min första fråga. Mina starkaste intryck av dagen är hur man har bjudit in oss lärare och alla som är här in i det här rummet där man får känna sig viktig, betydelsefull. Den här interaktiviteten som ges i rummet där våra berättelser och röster bygger en del av det här, den här dagen. Jag tycker det här är fantastiskt. Mer sådana här projekt borde finnas till. Det här får skolan att växa ännu mer. En sån här dag ger oss som jobbar i skolan en påminnelse om vad som egentligen är viktigt i skolan.